Kom igen nu Stenungsund. Hej, Stenis. Jag tar den här. Det är bra för att det var inte så bra att ta. Fattar vi linan? Väck! Där, dra! Kom igen, Stenungsund! Och stopp på det! Kom igen då! Hon hade ont i kroppen och så efter 40 år. I med händerna! Kom igen! Här är daget igång nu mellan Bunsberget och Stenungsund. Bunsberget är grönt. Och Bunsberget är hem första daget. Thank you.